heter jag och idag ska jag få prata om mina absoluta favoriter från Ole Henriksen för att uppnå det Ole Glow som alla pratar om och även min nya bästa vän och nya favorit, Banana Bright Face Primer. Och självklart, som i alla bra matlagningsprogram, så har jag preppat huden innan med mina favoriter och börjar då med Truth Serumet från Ole Henriksen för att få mycket glow och verkligen gå ner på djupet med glowen. Sen har jag även preppat med dagkrämen för att få en bra bas och mycket lyster. Och även influencer-favoriten och storsäljaren Banana Bright Eye Cream som faktiskt är orsaken till att Banana Bright Face Primer finns idag. Nu ska jag då äntligen få visa den här stjärnan och visa varför jag älskar den så mycket som jag faktiskt gör. Jag kommer fokusera på att ha den som en primer för att jag tycker att den är så himla bra som primer. Att den verkligen får foundationen att sitta bättre och att man får lyster hela dagen. Du kan också ha den bara för sig om du vill ha en naturlig och lättare bas till vardag. Det jag också tycker om att göra med den här är att toppa av den som en liten highlight nu efter jag har lagt min foundation som kommer sitta hela dagen tack vare den här primern. Och då tar jag bara ett litet klick och sen duttar jag helt enkelt på det på kindbenen lite grann. Det jag också gillar med den här är att den innehåller så mycket C-vitamin och E-vitamin vilket jobbar på fina linjer och även vårdande och stärkande för huden. Sådär, nu känner jag mig redo och känner att jag har världens bästa Ole Glow tack vare den här. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den precis lika mycket som jag gör och gå och testa den, för den är fantastisk.